Hej, jag heter Anna och jobbar som bibliotekarie på Norrköpings stadsbibliotek. Och idag har jag tänkt tipsa om påskekrim. Och det är alltså spänningsromaner som man läser över påsk. Och det är en tradition från Norge. Så här kommer lite tips. Felsteg av Maria Adolfsson, den första fristående boken i Doggerland-serien. Och här får vi träffa kriminalinspektör Karen Eiken Hornby för första gången. Och det är ett fall med en brutalt mördad kvinna som hittas i sitt hem. Och utredningen försvåras för den här kvinnan är polischefens före detta fru. Och när Karen gräver djupare och djupare ner i fallet så får hon också konfronteras med sina egna demoner. Och det finns fler i den här serien om man tycker om den. Jättebra. Sen vill jag tipsa om en klassiker i lite annan tappning. Det är en studie i rött av Arthur Conan Doyle. Sherlock Holmes träffar ju i den här romanen Dr. Watson för första gången. Och om man vill läsa en klassisk brittisk deckare men bearbetad till serieroman, då är det här verkligen något för dig. Lite annorlunda, ganska kul och översatt till svenska i den här versionen. Goda grannar av Mattias Edvardsson. Det här är då en psykologisk spänningsroman. Här får vi följa Bianca och Micke som precis har flyttat in med sina två små barn i ett idylliskt villaområde. Och de är väldigt glada för att få en nystart där. Men snart börjar obehaget krypa på. Det börjar hända en del märkliga saker. Och de frågar sig, hur väl känner vi egentligen våra grannar? Och det är väldigt roligt för det är en pusselroman. Och det är inte förrän du läser sista sidan som du har förstått vad det var som egentligen hände. Så rekommenderas. Och nu har ju jag tipsat om lite påskekrim. Lite bra och härliga spänningsromaner. Men nu vill vi ha era bästa tips på påskekrim. Så skicka in boktips. Vilken bok, varför, kontaktuppgifter, mejl eller telefonnummer så vi kan nå er om ni vinner. Du skickar in tipset på YouTube, Facebook, Instagram eller på mejl stadsbiblioteket@norrkoping.se. Och det går att tävla fram till den 23 mars. Och det man tävlar om man skickar med ett boktips så är man med i en tävling. Och då tävlar man om att vinna romaner och lite påskgodis. Så nu hoppas vi på att få in bra tips från er. Vi kommer göra en liten video med en sammanställning av era tips som läggs ut på våra sociala medier. Så lycka till, god läsning, glad påsk!